Välkomna hit. Jag heter Erik Fahlbäck, jag är vicerektor för SLU och jag gör min första Almedalsvecka. Jättespännande, jättekul att så många har hittat hit. Jag skulle vara spontan, det känns som att det var inte så spontant längre. Men det som är kul med både det här seminariet och med SLU är att vi har en väldigt massa fantastisk verksamhet. Och SLU har förmånen att arbeta med många av de stora globala utmaningarna. Mycket av vår forskning rör de riktigt, riktigt stora frågorna. Och det gör vi. Vi samarbetar bland annat inom en konstellation som vi kallar för Global Challenges University Alliance. Högt rankade universitet inom våra områden samarbetar inom frågor som är stora utmaningar. Vi har idag förmånen att ha många forskare som är jätteduktiga och SLU rankas 7:a i världen, 3:a i Europa bland jordbruks- och skogsbruksuniversitet. Den forskning vi gör idag, jag är övertygad om att den i de allra flesta fall kommer dyka upp som samhällsnytta i framtiden. Ibland är den här kopplingen starkare, ibland tar det längre tid. Men det som vi utvecklar, det är kunskap om förvaltning av våra naturresurser. Och det här gör vi förstås i dialog med samhället, med näringarna och med många andra. Det som står här, det gäller ju förstås inom de flesta av våra områden. Ensam är inte stark. Det vi kommer att titta på idag, det är speciellt skogen och flera stycken utmaningar i flera stycken seminarier. Det första handlar om frågor som skulle kunna vara jätteaktuella här och idag. Jag hörde att ni hade en första promenad som var lyckad men kanske inte drog så stora åskådarmassor i morse. Vi hoppas det blir fler efterföljare. Därmed över till Camilla. Tackar. Ja, jag vill också passa på att hälsa välkommen till det här seminariet som handlar om de nya hoten mot skogen. Jag heter Camilla Sandström, jag är biträdande programchef för Future Forest. Och Future Forest som ordnar, eller som står för de här, för innehållet i de här seminarierna är ett tvärvetenskapligt forskningsprogram som har sitt säte på SLU, Umeå universitet och Skogforsk. Och vi är ett program som finansieras av Mistra som är en miljöstrategisk forskningsfond och även intressenter från skogsnäringen. Och vi har hållit på nu i 8 år och jobbat med de här frågorna och jobbat tätt ihop naturvetare, samhällsvetare och humanister. Och den här frågan som handlar just om sjukdomar och skadeinsekter har ju varit en central aspekt inom Future Forest ända sedan starten. Eftersom det är en så angelägen fråga för en skogsnation som Sverige att kunna hantera de här frågorna på ett bra sätt. Och precis som nästan alla andra, alla kanske man ska säga, naturresursfrågor så har den här frågan både en naturvetenskaplig ekologisk aspekt men även en samhällsvetenskaplig social aspekt. Och ni kommer nu få lite prov på hur vi har tacklat den här frågan ur ett tvärvetenskapligt perspektiv. Och på så sätt då kunna bidra till just den här samhällsnyttan som Erik nämnde om. Alltså inte bara renodlad kunskap utan också hur vi kan omsätta den här kunskapen på olika sätt i praktiken och förstå och tolka den här kunskapen som vi har för att den ska kunna komma till nytta i praktiken. Och med det så vill jag lämna över ordet till dagens moderator som är vetenskapsjournalist Henrik Ekman. Varsågod. Tack Camilla. Nu stänger vi av. Det kan du göra. Välkomna. Vi kommer att hålla på till 11:30. Grovt sett så delar vi in det i två pass. Först får vi en serie anföranden av våra eminenta forskare. Och sedan blir det en paneldiskussion i ungefär 45 minuter. Då vi ska försöka bena ut hur ser hotet ut, vad kan vi göra, hur ser framtiden ut. Men för att inte spilla tid säger jag välkommen då omedelbart till vår första föredragshållare under rubriken Hur ser bilden ut? Nya skadegörare i Sverige och i Europa. Välkommen Jan Stenlid, professor i skogsträdens patologi på SLU. Perfekt. Här är då vår panel som vi kommer att ha diskussion med så småningom och vi får väl presentera dem mer noggrant efteråt. Many species naturalized through man's agency have spread with astonishing rapidity over new countries. Och det här gäller fortfarande, så det här observerar man redan för 160 år sedan, 150 år sedan, att det var ett problem att få in arter som kunde sprida sig.
med handelsvägar och med transporter. Och tillsammans med kollegor över Europa har vi gjort en undersökning av hur mycket skador jag som har kommit till de europeiska skogssystemen över åren. Så från början av 1800-talet till idag kan vi säga att ni kan säga att det är en exponentiellt ökande av antalet nya arter till europeiska skogar. Så att det har ökat från i storleksordningen ja, kanske 5 gånger mera nu än vad det var i början av 1800-talet som kommer hit per år till Europa. Så att det är i stort sett två nya skadegörare som etableras i europeiska skogar varje år numera. Och hur kom de hit då? Hur kommer de? De kommer med olika material. De kan naturligtvis komma själva med luft och vatten och sådär. Men väldigt mycket kommer via transport av olika material som är bärare av de här skadegörarna. Och ni kan se den här pie-diagrammet här att hälften ungefär kommer faktiskt via levande växter. Sånt som man använder för att plantera och som säljs via ja, handelsträdgårdar och ibland också via bara vanliga skogsplantskolor och så vidare. Och sen finns det en del andra material som tar också in svampskadegörare, jord, mark, ved, frö, snittblommor och så vidare. De är mindre viktiga, men det viktigaste är just det att det är det här materialet som kommer in på. Och då gäller det då, om man ska hantera de här sjukdomarna som är kända och okända från början, så kan det bästa sättet egentligen hantera det här materialet. Man kan säga att det här är ett ganska komplicerat problem för att man handlar väldigt mycket med växtmaterial. Och bara för att visa att de här handelsvägarna är inte jämnt fördelade. Men man kan säga det finns vissa noder i Europa där det säljs och köps väldigt mycket växtmaterial som då kan vara bärare av de här skadegörarna. Jag ska inte precis peka ut några som att det finns skadegörare för de här. Men man kan säga att handeln är en viktig faktor här i alla fall. Detsamma gäller djur, så att det här är en liknande bild som vi såg förut för svampskadegörare. Så kan man se att det har ökat sen, det har gått tillbaka till 1500-talet och fram till i år kan man se att det har blivit en väldigt ökning av olika djur som kommit in i till europeiska skogar. En kollega i Frankrike som har satt ihop det där materialet. Så det här är en ganska generell sak. Olika skadegörare kan komma in. Och det materialet här kan vara annat. Det kan vara förpackningsmaterial. Det kan vara bonsaier till exempel. Som har varit en stor inkörsport för skadegörare på de senaste årtiondena. Det är ibland lite överraskande vägar som det kommer in på. Men det är inte bara det att vi transporterar saker. Det är också att klimatet förändras. Och förändrar förutsättningarna för de svampskador som finns. Så det har vi gjort. Vi jobbar på i det här forskningsprogrammet på att modellera framtidens skogar och hur det kan påverka spridning av olika skadegörare. Och en sån ny som vi har då hittat, och Johanna Boberg som sitter här också har varit med mycket i det här arbetet, är Diplodia pinea som är en skadesvamp på tallar. Så hittade vi för något år sedan här i Sverige. Och då kan man se, det kunde vi förutsäga lite grann här genom att titta på de klimatförutsättningar som finns för svampen att sprida sig. Och det kan man, den gröna delen av kartan är sådana som är ganska som är säkra. Så att säga. Risken är väldigt låg för att svampen ska kunna etableras. Och till vänster har vi då den situationen som varit historiskt kan man säga, normalperioden. Och sen kan man se olika framtidsscenarier och man hamnar på att riskerna ökar med tiden. Så kan man se att vi kan förutsäga att förutsättningar för svampskadegörarna att ta sig in ökar. Och hör och häpna, så de här ställena vi har hittat på i Sverige är exakt i de här områden som vi kan förutsäga var mera mottagliga för det hela. Men det är sånt som vi känner till. Men vi får inte glömma bort Donald Rumsfelds regel som man nu tar på svenska här då. Lite för korta version, det är försvarsministern i Amerika, jag tror att 2002 han sa det, att det finns saker som vi vet att vi vet. Och det alltså finns kända och okända. Det finns saker som vi vet att vi inte vet. Men det finns också saker som är okända och okända, det vill säga de saker som vi inte vet att vi inte vet. Och det här verkar ju väldigt komplicerat, på engelska låter det ännu mer komplicerat, men det är ju väldigt logiskt det hela. Och det är det här som är den stora faran. Det är de saker som vi inte vet att vi inte vet. Och det är de som har visat sig vara de stora skadegörarna när de har kommit över till vår kontinent. De som vi inte känt till tidigare. Och om man då skulle jämföra det här med handel och
klimatförändringar, hur förflyttningen sker, så kan man ju säga att de här som kommer med handel, det kan vara över ganska stora områden. Ofta flyttar man ju växter från ett område med ett klimat som påminner om varandra. Och då så hamnar de i urbalans med varandra. Det finns inte den här utvecklingen som har gjort att de har hamnat i att det finns en bra resistens hos värdväxterna då. Så det är ganska stora avstånd på de hoppet. Men däremot om man tänker på förflyttningar som handlar om klimatförändringar, så går det ganska relativt små geografiska förflyttningar och skadegörare på kontinentnivå här. Och där finns det större chans att de har varit i kontakt med varandra tidigare, de här skadegöraren och värdväxten. Så det är lite olika förutsättningar för hur spridningen blir. Så vad vi kan förvänta oss från globalisering och klimat, det kanske skiljer sig åt lite grann. Vi kan förvänta oss för globalisering, vi får in nya organismer som kanske passar in i klimatzoner, som vi har flyttat värdväxterna mellan klimatzoner som är ganska lika varandra. Och det är handeln som är den stora spridningsvägen här egentligen. Och de har inte utvecklats tillsammans, värd och skadegörare. Och det är stora flytt i olika riktningar. Man kan säga att det är skadegöraren, patogenen, som är nyckeln till sjukdomsutvecklingen där. Men däremot i klimatfallet så är det är en anpassning till långsamt ändrade förhållanden. Vi tycker att det går fort kanske, men det är ändå relativt korta tider och eller inte så stora förändringar jämförelsevis med att flytta från en världsdel till en annan. Det kan vara kan uppstå nya kombinationer av värden och skadegörare. Och så att det rör sig ut mot polerna kan man säga på jordklotet. Och här är det miljön som är nyckeln snarare än att det är skadegörarens förflyttning som är nyckeln där. Och egentligen när det händer saker så är risken stor, lite större för att vi ska få okontrollerade utbrott när det gäller den här förflyttningen, globaliseringsförflyttningen. Medan man flyttar, när det flyttas för klimatet, så är risken för stora utbrott kanske något mindre, men den finns ju där i alla fall. Jag tror det är där. Så jag slutar mitt anförande där. Vi hämtar in vår lilla försening i början. Välkommen nu, Carina Keskitalo, professor i statsvetenskap vid Umeå universitet. Ska berätta om hur skadegörarfrågan hanteras i samhället. Varsågod. Ja, tackar. Ja, och då har vi redan kommit fram till att det är egentligen handel som är det stora problemet. Så jag ska börja med att prata lite om just handel och om man nu kan hindra det, om man skulle vilja det. Och sen när vi kommer fram till att man inte riktigt kan det, så är frågan då hur man kan hantera arter när de kommer hit. Upptäcka, hindra, samordna, mycket av de frågorna. För det är egentligen så att i och med att handel är det största problemet, så är det ändå så att väldigt mycket krävs för att hindra handel utifrån skaderisk. Alltså globalt sett så har vi ju någon sorts frihandelsavtal eller normer med världshandelsorganisationen, WTO, där 160 länder eller så är med. Och då gör att då kan man inte helt enkelt hindra de växter som är farliga. Man kan inte till exempel, det finns förslag till exempel av patologer som har tyckt i ett Montes Claros-avtal att ja, men kanske kan man helt enkelt stoppa handeln med internationella. Alltså man behöver inte handla växter i kruka. Man behöver kanske inte ha den omfattande bilden som Jan visar. Men det är inte riktigt så. Alltså. Enligt WTO så kan man bara hindra handel med en art. Och det är alltså en specifik art då. Om det finns vetenskaplig grund för handelsbegränsningen. Alltså man vet att just den här arten är farlig. Det har visats vetenskap, då kan man säga att det är tillräckligt kriterium för att hindra det. Men om det är till släkte, fytofter eller så, som vi kanske hör mer om sen, som är farligt, så kan man inte hindra det. Om det är något som man inte vet vad det är för någonting, så är det en sån här okänd, så det är förstås otroligt svårt att hindra det. Ja, till exempel askortsjukan som dök upp 90-90-tal i Europa, då visste man inte var det kom ifrån, man visste inte vad det var. Det tog kanske en 20 år innan det var tydligt identifierat. Och på den tiden har det här hunnit sprida sig väldigt, väldigt mycket. Och visa sig vara flera arter och så också. Så det är liksom väldigt komplicerat då. Och det här gör ju då att det blir en eftersläpning. Alltså det tar tid och det fördröjer sanktioner när en ny risk upptäcks. För man kan helt enkelt inte bara stoppa all handel med Asien om det här verkar komma från någonstans i Asien. Och det vet man ju ändå inte än. Så det finns liksom väldigt mycket svårigheter med just de här okända. Och det är ju egentligen då att vi kommer alltid att få hit skadegörare.
Och då blir det egentligen så att vi kan inte riktigt bedriva försiktighetsprincipen som är grundläggande i miljöbalken och så att vi liksom stoppar allt tills vi vet att det är säkert. Men det funkar inte riktigt så, utan vi måste därför istället se på övervakning. Och det är väl då andra grejen. Alltså handeln går inte riktigt att stoppa på det här sättet och det är eftersläpning och allting. Och därför måste övervakningen bli bättre. Och som sagt, det har ju redan beskrivits lite, men det här är alltså någonting som är, även om det inte är nytt, om det alltid har varit så här, så har det ju ökat extremt de senaste 30 åren med ökad frihandel och så. Så det är nu liksom som vi börjar vakna upp för det här. Och kanske om de politiska systemen och politikerna och även myndigheter och EU börjar inse att det här måste vi liksom hantera bättre. Så det är som en fråga som har smyger sig på. Så egentligen så är det ju så att i alla de här områdena som står här så finns liksom åtgärder man kan göra. Det som finns just nu är ju till exempel växtpass, alltså vissa växter som man vet kan vara farliga måste ha pass för att flyttas. Och sundhetsintyg, om man importerar något till Europa så måste ha ett sundhetsintyg. Men då kan det ju hända att plantskolor litar på det här. Så när de får de här så kollar de dem inte. Utan de tänker att ja, där vet vi är säkert. Och så, de kanske inte har tid och sådär också. Så därför finns lite svårigheter då att tillämpa sånt som finns existerande. Och där vet vi till exempel för att vi har gjort intervjuer i min grupp med lite av de personer som, eller de myndigheter som ni kommer att få höra av senare i seminariet. Som då beskriver att ja, man vet inte alltid hur olika länder, det har inte funnits riktig samordning i hur ska de med växtpassen se ut. Eller sundhetsintygen, vad krävs för dem, hur ska man känna igen dem. Så här behövs det alltså mer samordning. Och det här är ju EU vaknat upp för också. Eller det har varit på gång länge, men nu sen ja, 2014 och även kommande år så finns det förslag om utökad bevakning, en utökad list över riskarter. Alltså inte bara de som är i karantän som man vet är farliga, utan även andra som man kan kolla på. Och då kanske liksom börja se hur är utbredningen på fler arter. Och det kommer då förstås att kräva utökade resurser och även utökad koordination. I Sverige har vi ju ett system med flera myndigheter som är involverade. Bland annat en del av dem som ni kommer att höra sen. Det är Skogsstyrelsen, Naturvårdsverket och Jordbruksverket och så. Och är det någon sorts extrem händelsestorm eller så som jag träd blåser ner eller vad som helst ligger kvar. Och då är det även kommuner och länsstyrelser och MSB och så här som blir involverade. Så det är liksom en väldigt komplicerad bild. Och då kommer det behövas mer koordination bland de här. Både existerande koordinationsgrupper som kanske kan utökas. Men även, och det här är lite förslag som vi har fått i intervjuer med de här myndigheterna. Så lite av det här är redan på gång faktiskt. Man kanske borde ha då en utökad riskbedömningsorganisation. Kanske vid SLU. Med folk då som kan peka ut vad riskerna verkar vara utifrån vad de har hittat. Man kanske kan utöka krisplaner. Just nu finns ju till exempel krisplaner för tallvedsnematod, vilket är en väldigt så här tydlig art som alla vet är farlig, som det finns en massa sanktioner runt. Men kanske kan man börja bygga upp krisplaner för fler andra arter eller släkt, eller hur ska vi göra generellt om vi får risker? Och är man så beredd då kanske man kan agera snabbare för att börja leta när någonting händer liksom. Och det är väl det sånt som vi inte riktigt haft historiskt. Man har inte riktigt varit beredd på att det kommer att komma nya grejer hela tiden och att de kommer att vara invasiva. Men nu börjar vi veta mer om det. Ja, men allt det här med att ja, vi kan ju helt enkelt inte stoppa saker vid gränsen. De här luras in ändå. Det gör ju då att vi egentligen måste se även på någon sorts sista led då. Att de som köper det här, inte bara plantskolor som köper utan även individer som köper det, behöver ju vara kanske vaksamma och tänka på det, på den här sortens frågor. Så kanske att man kunde ha mer information i plantköp i butik. Och det kommer att komma lite mer om allmänhetens uppfattning och sånt här sen. Man kanske kunde ha mer inspektions- och certifierings- mer inspektionskostnader som täcker kostnader för det här. Man kunde ha mer certifieringssystem. Och sen finns det massa små grejer också som folk säger när vi intervjuar dem. Vi har intervjuat även skogsplantskolor. Och de säger till exempel att ja, det finns ganska få kemikalier som är speciellt lämpliga för dem i skogsplantskolorna då. Och de som finns rent generellt som används i jordbruks- eller andra plantskolor är för dyra för dem att registrera. Så kanske finns det en massa små grejer som man kan göra också och samordna. Kanske att man inte får släppa ut det vatten som man använder inom en plantskola för bevattning och såna här grejer. Så det finns liksom möjligheter. Man kan också förädla mer. Kanske ersätta almar med andra almar som klarar sig bättre över tid. Alltså utöka diversiteten så att vissa klarar sig. Och rent sammantaget, om man då skulle liksom utöka det på det här sättet som då är på gång.
ganska mycket redan. Då kanske man sen då skulle kunna idag hindra sådana grejer som har kommit historiskt. Så det är väl egentligen förhoppningen att vi börjar bygga upp system som är mer så responsiva. Mm, tack. Tack. Louise, har vi Louise här. Välkommen. Louise Eriksson, forskare i miljöpsykologi vid institutionen för geografi och ekonomisk historia, stämmer det? Umeå universitet. Ordet är ditt. Hur ser Europas och Sveriges allmänhet på frågan om hot och åtgärder? Ja. Så. Hejsan. Jag ska prata om allmänhetens perspektiv. Och jag kan ju tänka mig att vi kan vara nog ganska säkra på att flertalet i allmänheten inte funderar över främmande patogener så där till vardags. Men man kan ju ändå se att deras perspektiv är viktigt. Dels utifrån de som konsumenter av till exempel plantmaterial som nämndes här tidigare. Men även att de kan sätta press på politiker om det här blir en fråga som de tycker är viktiga. Så, vi genomförde i ett stort EU-projekt så genomfördes en webbenkät till allmänheten i 9 europeiska länder. Och vi tittade på uppfattning om främmande patogener och attityder till policy. Vi frågade om de hade hört talas om de här patogenerna. Vi frågade om de tycker att det är ett problem. Men också då vad de tycker om eventuella åtgärder för att hantera den här problematiken. Och idag ska jag inte prata om alla 9 länder utan lite kort om Sverige. Vad tycker allmänheten i Sverige? Och jämföra lite grann med Storbritannien och Portugal. Eftersom problematiken kring främmande patogener ser lite annorlunda ut där. Ja, vi frågade alltså om de hade hört talas om 8 olika patogener. Och det visar ju sig då att en majoritet har hört talas om åtminstone en av de här 8 patogenerna. Men annars ser bilden väldigt olika ut för de specifika patogenerna. Så om vi tar en titt på några exempel här. När det gäller almsjuka så är den relativt välkänd i Sverige. 60% har hört talas om den faktiskt. Ännu fler, närmare 80, har hört talas om det i Storbritannien. En annan sjukdom som nämndes tidigare här, askotssjukan. Där är medvetenheten betydligt högre i Storbritannien jämfört med Sverige. Det är dryga 10% i Sverige som har hört talas om den. Och detta trots att askotssjukan har orsakat ungefär lika stora problem i Storbritannien som i Sverige. Så där finns det liksom inte någon tydlig koppling till utbrotten som kan förklara den här medvetenheten. Däremot så vid första utbrottet i Storbritannien av den här askotssjukan så var det en väldigt stor grej i media. Och det kan ju då ha gjort att folk blir medvetna om den här problematiken. Ytterligare ett exempel, tallvedsnematoden nämndes tidigare också. Något högre medvetenhet om den i Portugal jämfört med till exempel Sverige. Och Portugal, det är också det enda landet där de idag har tallvedsnematoden. Men om man säger så, att trots att en majoritet inte har hört talas om de här specifika patogenerna som vi frågar om, så finns det ändå en viss problemmedvetenhet kring det här. Vi frågade om i vilken utsträckning man tycker att främmande patogener får negativa konsekvenser för biologisk mångfald, för ekonomiska värden i skogen och för rekreationsupplevelser. Och här kunde vi se att framförallt så tycker man att de här främmande patogenerna får negativa konsekvenser för biologisk mångfald, för ekonomiska värden i något mindre utsträckning för rekreationsupplevelser. Men som ni kan se, Sverige ligger lite lägre i problemmedvetenhet än flera andra länder. Jag ska säga att Norge är också där nere så att vi är inte helt ensamma. Men vi frågar alltså om en rad åtgärder också. Tycker man att olika åtgärder är bra eller dåliga? Och här är då den andel som har angett att de tycker att en viss åtgärd är bra eller mycket bra. Och det första vi kan konstatera är att man är negativt inställd till att ingenting görs. Man vill alltså att den här problematiken hanteras på något sätt. Vi frågade också om man tycker att det är en bra idé att begränsa allmänhetens tillträde till skyddade områden.
Det var man väl inte speciellt positiv till. Kanske framförallt då i Sverige också. Orsaken till att vi frågar om den här åtgärden är för att man har sett att problematiken kring främmande patogener kan vara extra allvarlig i skyddade områden som har just många besökare. Men det är alltså inte någonting som allmänheten tycker är en vidare bra idé. Vi pratade också om handel här tidigare, och den här studien visar då att man är mer positiv till att begränsa importen av till exempel levande plantor än att begränsa allmänhetens tillträde till skyddade områden. Men ändå så är det inte speciellt bra. Då kan man ju fråga sig, man vill att något görs, men vad vill man då ska göras? Ja, information. Det är något som allmänheten tycker är bra. Utbildning och information. Men även en annan typ av informationsåtgärd. Märka. Alltså använda märkning för att man ska kunna se ursprungsland. Men allmänheten accepterar också en striktare standard för plantproduktion. Så det är inte bara informationsåtgärder som är bra. Ja, vad ska vi dra för slutsatser utifrån den här studien då? Ja, man kan ju säga att allmänheten känner endast till vissa patogener, och variationen är väldigt stor mellan länderna. Vi hade ju också, om vi tar Sverige, hög medvetenhet om almsjukan, betydligt lägre om askottsjukan exempelvis. Man kan se att främmande patogener uppfattas till viss del vara ett hot mot biologisk mångfald och ekonomiska värden. Men vi kunde ju också se att allmänheten i Sverige uppfattar problemet som något mindre jämfört med allmänheten i flera andra europeiska länder. Och eftersom det ofta är den här problemmedvetenheten snarare än att man har hört talas om någonting som driver en att acceptera en åtgärd eller förändra sitt beteende, så kan det göra att allmänheten i Sverige inte är speciellt villig att göra någonting åt det här. Men vi kunde ju se att man är villig att acceptera olika typer av informationsåtgärder, men då mindre positivt till att begränsa för allmänheten. Och vi kan även se när det gäller produktion och handel att där är man villig att se en striktare reglering av plantproduktionen, men något mindre utsträckning minska importen. Så ja, visst, allmänheten tycker att någonting bör göras, men man är inte villig att acceptera vilka restriktioner som helst. Tack, Louise. Det är väl en... Var har vi... Karin? Ja, nu är din tur. Och min tur. Vi ska prata lite om situationen på Gotland. Varsågod, du får ställa dig på vänstra sidan där. Och Karin arbetar alltså för Skogsstyrelsen här på Gotland och har på 10 år åstadkommit någonting som, ja, du har inte varit ensam, men ni har åstadkommit någonting som jag tror att man tittar på med viss avund på andra håll i landet där almarna råkat mycket värre ut. Kan du berätta vad ni har gjort? Ja, vi har ju gjort ett försök att bekämpa den här mindre trevliga sjukdomen, almsjukan, som vi upptäckte här i hösten 2005. Kan vi ta bort den där bilden så länge? Det var ju inte helt enkelt. Vad sa du? Till höger. Jo, det var inte helt enkelt beslut. Det var ju liksom, vi hade tänkt att vi kommer klara oss. Vi tittade på fastlandet och såg att vad som hände där och kände oss, ja, men vi har ett vatten här emellan. Men tänkte, gotlänningarnas falska känsla och trygghet. Ja, precis. Men helt plötsligt så fanns den ju där, och det var ju bara för oss att, vad gör vi nu? Vi visste att vi hade väldigt höga värden kopplade till våra lövmarker. Vi hade nyligen avslutat nyckelbiotopsinventering och så vidare, så att vi kände ju till en hel del om vad vi hade, men kanske ändå inte allt. Ni visste att ni hade mycket almar och ni visste hur värdefulla de var? Ja, vi hade en ganska bra aning om det. Mm. Och då, vad är det för år? Det är, vi skriver 2005, eller? Ja, precis. Mm. Och då kan man ju jämföra. Då kom det ungefär samtidigt även till Öland. Mm. Gotland och Öland, två öar, fick samma problem ungefär samtidigt. Ja. Men olika utvecklingar sedan dess. Ja, vi startade ju igång här precis efter nyår 2006 då, när vi hade fått reda på den här nyheten då, att med ett seminarium där vi bland bjöd in SLU och andra som hade kunskap om det här, för vi visste ingenting, vad ska vi göra, vi hade liksom inga resurser. Och
började väl därifrån treva oss fram. Och vi hade även besök från en representant från Öland som var med då. Men det är ju, jag förstår att det inte var lätt för dem att börja. För det var inte lätt för oss heller. Vi hade ju inga resurser. Mm. Men vi tog ett steg i taget och tänkte att vi ser vad vi kan åstadkomma. Vi var väl lite naiva också, trodde att det här är bara i det här lilla området där vi har hittat nu. Så tänkte vi, om vi kör på här i vinter och tar ner de här träden, då är faran över. Så en sorts naivitet kombinerat med lite handlingskraft. Ja, så kan, och sen hade vi också liksom det här att ja, men vi har så stora värden, vi måste ändå göra ett försök. Mm. Och har vi då försökt, då kan vi i alla fall säga sen till våra barn och barnbarn att jo, men vi försökte. Mm. Och det var liksom en liten drivkraft. Men på Öland hade man ju också gigantiska värden, hela Mittlandskogen och så. Ja, de har ju fantastiskt höga värden. Och de hade också Lundalm, precis som vi har på Gotland. Det är Öland och Gotland som har den stora populationen Lundalm. Mm. Och då, när ni drog igång, så började en liten skala. Men det är ju kostsamt i alla fall, och det växte till program. Ni fick pengar till slut. Ja, vi hade väldigt mycket diskussioner och förde fram våran problematik, och vi hade, Naturvårdsverket finns här idag, och vi hade mycket dialog med dem och lite seminarier och tog hit folk som kunde mer än vad vi kunde. Och till slut så kunde vi liksom komma överens om att ja, vi fick lite pengar så vi kunde jobba på lite bättre, men efter något år. Mm. Nu får du inte backa längre, för då drar du ner duken där. Nej. Och så har det växt, och så blev det ett EU-projekt, ett LIFE. Precis. Vi kom ju till den punkten att vi behövde sätta ner foten och göra någonting mer. Och då kom vi överens med Skogsstyrelsen och Naturvårdsverket att vi gör ett försök, satsa på en ansökan inom EUs LIFE-program. Så vi gjorde en ansökan hösten 2011, och den gick inte igenom. Och det är inte ovanligt att man inte får igenom första ansökan. Mm. Ni gick inte i däck? Nej, vi peppade upp oss och så gjorde vi ett nytt försök. Och så att våren eller sommaren 2013 så blev den här ansökan beviljad. Och 1 juli 2013 fick vi beskedet, och 1 juli satte vi igång och bekämpa med de pengarna. Och då fick ni, var det 5 miljoner om året kostade det? Eller? Ja, alltså hela det här projektet handlar ju mycket mer om att bekämpa almsjukan. Det ingår även åtgärder kring askortsjukan och mycket informationsinsatser, åtgärder i Natura 2000 områden för att stärka värdena som kopplade till att träderna är hotade och försvinner. Men om vi ser bekämpningsinsatserna är väl ungefär runt 5 miljoner per år. Mm. Hela budgeten var runt 35 miljoner för de här 5 åren då. Okay. Men om vi då ser den kostnaden, och då har vi den ramen, vad gör ni då? Om vi börjar, vi tar en årscykel, nu är det juli, början av juli. Så precis. Hur ser det ut? Ja, nu kan vi säga nästa måndag så börjar vi inventera almsjuka på Gotland, och det kommer att pågå under ungefär 10 veckor. Så länge man säger, när de här ansplintborrarna nu flyger, har flygit ett tag så upp och infekterar då almarna med almsjukan, då börjar man se lite gula grenar och kvistar i almarna, och då säger man att almen flaggar, och den här gula färgen då, att de är infekterade, syns ju tydligt nu fram till att almen börjar normalt att invintra, och det kommer ju här någon gång i mitten av september, och då börjar det vara svårt att se det här, så fram till dess kan man inventera, och då måste vi hitta så många som möjligt. Mm. Nu går det ihop lite i våra huvuden, för vi hade ju den här vandringen i morse, och ni kanske var där och lyssnade, men det är ju så att svampen har kommit utifrån från Asien. Almsplintborren som sprider den har funnits på Gotland i alla tider. Ja. Så att den är agenten så att säga, men den är inte boven egentligen. Och det kan jag väl säga då att SLU ingår ju i vårt projekt här, och de har gjort studier kring var kommer svampen ifrån, och med största sannolikhet, så du tittar på Jan här, så kommer den ju från svenska fastlandet, så rätt så troligt att den har kommit med någon liten vedtransport i någon turistbil eller någonting kanske. Ja.
Ja. Mm. Okej, okay. Och då, nu är ni ute och då märker man de här träden med färg och grejer inför vintern? Ja, precis. Märker upp alla träd vi hittar och vi märker upp också upp dem digitalt med GPS-punkter och så att vi får in det på kartor och så vidare. Ja. Mm. Och sen här i slutet av augusti då börjar vi att dra igång våra avverkningsåtgärder. Alla de här almarna ska ner innan nästa kull flyger ut under våren efter. Så det sker ju någon gång här i mitten av juni och framåt. Då. Och då ska alla de här träden vara fällda och vi flisar upp allting för att hindra då att inte de ligger kvar i veden och kan flyga ut ändå. Mm. Och sen eldar vi upp det allra mesta i värmeverket i Visby. Ja. Och här, det här är ett stort samarbete, det är inte bara du och inte bara Skogsstyrelsen, det är många ihop? Eller? Ja, vi har, det är en stor organisation för att bygga upp det här och det är många som ska samordnas och många viljor och det är mycket mänsklig faktor i det hela. Vi har entreprenörer. Jag har några stycken som är här och vet vilket jobb det är. De gör ett fantastiskt jobb tillsammans med alla som avverkar och inventerar och samordnar. Och det är en organisation som vi har byggt upp under de här 10 åren. Så att det är ingenting man gör från ena dagen till andra. Mm. Och det är samarbete inte bara myndigheter emellan utan även med markägare? Som ja, det är otroligt mycket samarbete med dem. Och utan deras goda vilja skulle det här vara fullständigt omöjligt. Två frågor kvar egentligen. Vilka värden, det har vi också pratat om på morgonen, vilka värden är det som står på spel nu? Det är inte bara almen och de insekter och lavar som är knutna till den, utan det är en gotländsk miljö som vi är värd för. Ja, det är ju en hel miljö som står på spel och det är ju inte bara almen utan det är asken ingår i det här eftersom båda de här trädslagen slog ju till ganska samtidigt. Vi har pratat om biologisk mångfald. Det är inte bara de exakta lavarna och mossorna och svamparna som är beroende av just de här specifika träden. Utan det är ju en hel miljö som förändras. Och det är kärlväxter och det är gräs och det är fjärilar och allt vad vi kan tänka oss. Där, som påverkas av att ljus- och fuktighetsförhållanden, trädslagsfördelning ändras. Mm. Det kommer nya arter istället som vi inte kan styra över. Sen har vi ju det som vi... Kanske en del av varför vi besöker Gotland. Där de här vackra lövmarkerna. Mm. Finns mycket poesi bara skriven kring det. Men det ska vi inte heller glömma bort. Det är en viktig del av den gotländska kulturhistorien. Ja, och kulturhistorien. Absolut. Så det är otroligt mycket värden. Om ängarna torkar ut på grund av det här. Är det som att förlora Visby ringmur? Ja, för en del tror jag det. Men det här hotet. Hotet mot våra ängar, det började man debattera redan på 40-talet. Men då var det ett annat problem och då var det för att hävden var på väg att upphöra. Och nu är det kanske andra hot som är ännu viktigare och stävja. Okej. Okay. Du finns kvar liksom övriga talare under fortsättningen. Tack så mycket. Jag tar er turordning bortifrån. Då har vi Birgitta Dahlqvist, ordförande i Gotlands trädgårdssällskap. Välkommen. Vi har Herman Sundqvist, generaldirektör i Skogsstyrelsen. Vi har Karin Nordin, växtskyddschef på Jordbruksverket. Mark Marisink, var det rätt uttalat? Ja. Enhetschef på Naturvårdsverket. Och Emma Wallrup, riksdagsledamot för Vänsterpartiet. Och välkomna allihopa. Först. En allmän reaktion i media nu för tiden, hur tänker ni kring den här frågan? Men den är nästan befogad nu. Hur tänker ni kring detta faktum att i större delen av Sverige så är 90-95% av almarna borta? Och här på Gotland är proportionerna de omvända. Här finns almarna kvar. Emma, det är ju inte högst på den politiska dagordningen, men hur tänker du kring detta? Ja, jag tänker att vi överhuvudtaget behöver få våran blick på naturen mer än vad vi har haft tidigare i samhällsplaneringen och behöver samspela mer med naturen. Och på Gotland har man ju haft ett starkt band till naturen. Man har en oerhört rik natur här och har satsat. Och så skulle vi behöva jobba överlag så att säga. Och det är ju en väldigt stor läxa vi har med klimatförändringen och andra resurssystem som är drabbade. Så vi måste göra en vända här och tänka om.
Du tror att frågan är på väg upp på den politiska dagordningen? Ja, det tror jag. Jag tror att det här är en sån fråga. Alltså det är så oerhört många frågor nu med klimatförändringarna och krisberedskap och sådana saker. Så att det här kommer ju vara en av flera. Ja. Och jag tror att den här behöver lyftas, och vi behöver verkligen få politiker att förstå. Jag är ju själv biolog och har läst på SLU och är insatt i de här frågorna. Men jag tror många politiker förstår kanske inte det här med invasionsarter så lätt. Hur stor skada det kan göra. Så att vi behöver öka medvetenheten hos politikerna om det här. Man kan se allmän som en liten whistleblower. Ja. Mark? Ja, det här är ju väldigt många frågor, känns det, ja, som. Och väldigt komplext på något sätt. Vi som var med i Botaniska trädgården i förmiddags kunde ju uppskatta resultatet av arbetet här i Visby och på Gotland. Och även om man har varit ute i markerna i ängarna och tittat på vad man har åstadkommit här. Så det är ju fantastiskt vad man har åstadkommit under de här 10 åren. Men det har ju samtidigt varit ett oerhört jobb att åstadkomma det här. Så det är en balansgång hela tiden med vad vi kan och vad vi vill och vad vi har möjlighet att åstadkomma. Mm. Så vi följer det väldigt noga och ska titta på resultatet och fundera hur vi kan ta det vidare. Men jämfört med andra saker som har drabbat svensk natur, alltså säg säldöden fick ju ett väldigt genomslag medialt och så vidare. Och sen så dör almen och det är ganska tyst. Ja, det är det. Hur menar du att vi... Nej, jag bara menar liksom hur vi reagerar på olika dramatiska händelser ute i vår natur. Det här känns som att det passerar ganska under radarn jämfört med just säldöd till exempel. Ja, kanske för att det har hänt så mycket nere i Europa också. Så man har vant sig vid den bilden på något sätt. Och det andas lite uppgivenhet inne på fastlandet. Att vad kan man göra åt det här? Mm. Här på Gotland har man ju tagit en möjlighet som har funnits här. Karin, som har sin gärning på Jordbruksverket. Hur ska vi tänka kring det här stora? Ja, när det gäller almen på Gotland och de insatserna som görs här så kan man ju inte annat än önska att Karin Wågström och hennes mannar och kvinnor kommer att fortsätta att lyckas och att det går att hitta finansiering för den här verksamheten. För det har ju verkligen visat att det går att bromsa. Annars det som slår mig, det är ju att vi vet ju att almsjukan kom till Sverige kanske redan i slutet av fastlandssverige då, redan i kanske slutet av 70-talet, och vi hade de första påtagliga angreppen runt 1980. Var fanns diskussionen då? Och det finns ett otal antal exempel och vi pratar nya skadegörare. Ja, när är en skadegörare ny? Ska vi överhuvudtaget prata om almsjuka som en ny skadegörare? Det vill säga det dilemma som jag brottas med i mitt arbete som växtskyddschef på Jordbruksverket, det är att vi hela tiden kommer för sent. De åtgärder som vi hade behövt vidta, ja, de skulle vi ha behövt vidta i det här fallet för ganska många år sedan. Men låt oss hoppas fortsatt att Gotland kan vara ett exempel där vi åtminstone klarar av att bromsa. Herman, du är ganska ny på din post. Jag vet att det här är någonting som du nu tänt till på, vill jag på säga. Ja, först skulle jag vilja säga att ställ en inledande fråga här om reflektionen inför situationen på Öland och Gotland, eller Öland och övriga Sverige respektive Gotland. Och det första är att det är ohyggligt dystert. Man blir ju helt enkelt beklämd av den beskrivning som vi får här. Varför har det inte varit någon reaktion när det blir en våldsam reaktion när sälarna dör? Ja, det är helt enkelt för att det här har tagit så lång tid. Det har inte varit plötsligt. Nej. Och när det är långsamma förlopp, då reagerar inte vi människor. Mm. Jag är oerhört imponerad av det som har gjorts här på Gotland. Och min reaktion, det är ju egentligen att det här får vi inte sumpa. Vi får inte slarva bort och ta vidare det jobb som har gjorts på Gotland. Mm. Gotlänningarnas företrädare i vår panel. Det låter som att gotlänningarna själva var lite stolta. Men berätta, hur känner du inför detta som gotlänning? Du har sett förändringarna som har ägt rum. Jo, jag har sett förändringarna med skog och kulturminnen av träderna. Mm. Det kan ju vara så att almarna finns inte ekonomiskt värde. Hade varit tallskog eller barrskog som är större ekonomiskt värde, då har man reagerat. Mm. Men ja.
Och det är kopplat lite grann till vad Karin sa, alltså att det kanske finns system att slå till tidigt när det gäller de ekonomiskt viktiga trädslagen. Skiljer det sig åt? Vad säger Karin och Herman? Så tror jag att det är. Ja. Jag tror att det är ingen stick under stol med att det är en större handlingskraft, en större beredskap. Om vi tittar till exempel på planerna eller som finns färdiga om en gud förbjuder tallveds nematod skulle etablera sig. Mm. Det finns en koppling till de ekonomiska värdena av de träd som angrips, det är jag helt övertygad. Och då finns det befogenheter, lite analogt med en smittskyddsläkare om det kommer en farsot. Ja. Ja, det finns rådighet då att här är det lättare, här är det inget att snacka om. Och det finns också en större acceptans för att här måste vi göra våldsamma saker om så krävs. Mm. Du nämnde till och med att om det skulle slå till med den här tallvedsnematoden, då är det en stor radie där man har befogenhet att ta ner oavsett vad folk säger, oavsett om det skulle häcka havsörn i området. Ja, och det jag menar, när det gäller naturvårdsfrågor så är det ofta ganska svårt och det är en jobbig diskussion att väga olika aspekter mot varandra. Men om man drar det till sin spets, ska alla tallar i Sverige i förlängningen riskera att slås ut eller i en landsdel kanske är mer relevant att säga. Mm. Ja, då blir det plötsligt relevant och acceptabelt att göra de där avvägningarna som vi annars aktar oss för. Karin, det slog ju till rätt tydligt och uppenbart för alla i Skåne med Örups almskog. Men... Får jag fortsätta det här man var in på? För nu halkade vi in på det här som är växtskyddslagen och som alltså är Jordbruksverkets ansvarsområde. Och det är det alltså oavsett vilken slags växtmiljö det är. Det vill jag betona, oavsett om det är skog eller det är jordbruk eller det är trädgård eller det är någon annan växtmiljö däremellan. Men det handlar alltså enbart om sådana skadegörare som får lov att regleras med hjälp av växtskyddslagen. Och då är tallvedsnematoden en sådan. Almsjukan har varit det, men är av lättförklarliga skäl på väg ut från växtskyddslagen. Den är alltså allt för vanligt förekommande. Det vill säga med växtskyddslagen kommer också det här kravet på bekämpning. Och när det gäller skogsskadegörare så är det tallvedsnematoden ett lysande exempel på det. Men jag måste få lov att säga att vi jobbar alltså, det handlar alltså inte bara om skadegörare på barrträd. Sen kanske vi inte har så många bra exempel på lövträdsskadegörare, men vi har det definitivt när det gäller jordbrukets skadegörare och när det gäller trädgårdsskadegörare. Så vi slår till mot när växtskyddslagen säger att vi ska göra det. Men, sen ville du prata om... Ja, men Örups almskog, där hade man chansen att stoppa det då. Det liksom var ju en diskussion om vad man skulle göra. Oj, förlåt. Det var en diskussion i Örup för det var reservat. Skulle man ta bort veden? Det var ju naturvärden knutna till den och så vidare. Ja, det stämmer. Och Örups almskog var väl ett av de första. Det finns kanske andra som vet mer om detta än vad jag vet. Men jag tittar lite runt omkring mig. Men Örups almskog var väl ett av de första platser, alltså utanför Ystad, i sydöstra Skåne, där almsjukan slog till med kraft. Och det var då ett naturreservat. Och det här var alltså ganska långt innan jag började jobba på Jordbruksverket och hade den här rollen. Men jag minns ändå att det var mycket diskussioner kring vilken lagstiftning som skulle väga tyngst. Och det var dåvarande naturvårdslagen eller växtskyddslagen. Och medan lagstiftarna och de rättskloka diskuterade detta så dog Örups almskog. Ja. Och då var det definitivt så att almsjukan hade fått ett fäste i Sverige. Jag har försökt att sätta några rubriker just rollfördelningen. Och nu är vi på rubriken myndigheterna. Och sen kom vi in på politiken, både riks och lokal. Och i Örup så hade då de naturvårdsmyndigheterna och växtskyddsmyndigheterna väldigt olika syn. Vad säger Mark? Vad finns det för lärdomar att dra av Örups almskog? Ja, jag får börja att säga som Karin att det var långt innan jag kom till Naturvårdsverket också, så jag kan inte detaljerna. Men det är ju klart att på båda sidorna så har vi ju lärt oss en del av vad som har hänt i Europa. Vi har nu också på naturvårdssidan en lagstiftning som finns men som inte är fullt aktiverat så att säga på området om invasiva arter. Det var ett ganska nytt fält på den tiden, så vi var inte riktigt vana vid det då. Det fanns inte den möjligheten i att göra avvägningen inom naturvårdsnyttan så att säga, som det finns idag.
Det är alltid lätt att vara efterklok, ja, kan man säga. Men är det bra idag? Alltså, olika myndigheter ska på något sätt hantera samma fråga. Det dyker upp ett hot som måste hanteras. Har ni bra system för synkning? Ja, båda systemen styrs ju från EU-håll. Och man kan väl säga att nu har vi ett nytt en ny EU-förordning om invasiva främmande arter, som omfattar alla invasiva främmande arter förutom de som omfattas av växtskyddsdirektivet. Och växtskyddsdirektivet, som Karin har pratat om, är ju på väg ut och ska ersättas med en ny förordning också. Så läget är idag, vad som omfattas av vad, är kanske lite oklart. Mm. Sen kan man också säga att förordningen om invasiva främmande arter ska omfatta alla invasiva främmande arter, men de facto i praktiken omfattar det mest arter som ska finnas på en unionslista, det vill säga de arter som länderna har enats om är av stor vikt för Europa, stort hot mot den europeiska biologiska mångfalden. Och de arter måste också leva upp till de krav som WTO ställer, världshandelsorganisationer. För det där med begränsad handel som är det viktiga i det hela. Jag tänkte återkomma till både WTO och till EU, men jag bara tänker, givet det här regelverket, som Per Albin sa, är vår beredskap god? Kan ni som myndigheter så att säga snabbt prata er samman och hitta vägar? Vad säger du om det? Ja, det tycker jag att vi kan. Vi har en utmärkt dialog, Skogsstyrelsen, Jordbruksverket, Naturvårdsverket, alla tre så att säga. Jag känner också att vi har jag vet att vi har ett tydligt mandat, det vet jag som myndighetschef, att om det finns någonting i regelverken som hindrar oss i Sverige att göra ett bra jobb, alltså i linje med att utveckla myndighetsarbetet i Sverige, så ska vi signalera till regeringen för hjälp att röja bort dessa hinder. Va? Det har du hört från högsta ort. Ja, det är inte riktigt högsta, men från min ansvariga minister i alla fall. Ja. Och det tycker jag är ett väldigt värdefullt medskick. Och det i kombination med att vi har en utmärkt dialog, va, det gör att jag ser positivt på att, eller har ett positivt svar på Per Albin fråga. Ja. Kunde saker och ting ha gjorts annorlunda på fastlandet då? Man tänker, nu kommer vi inte, det ligger kanske mer under den lokala politiken, men jag tänker på exemplet Malmö som jobbade väldigt intensivt med att, ungefär som på Gotland, med sin almsjuka. Men kommunerna runt omkring gjorde inte det. Och då fick man ju tillbaka smittan. Vad kan ni som myndigheter lära av utvecklingen på fastlandet? Vad säger Mark? Eller? Ja, just den frågan är ju väldigt svår. Jag tror att en del av läget är gotlänningens kanske inte helt inbillade trygghet. Vattnet skapar lite trygghet. Även om tryggheten inte var så stor som man trodde. Det är väldigt svårt att kunna hantera den här frågan när man finns mitt i. Det visade sig ju här om året att till och med en mellanspett kunde flyga hit. Och den är ju livrädd att flyga över till och med en öppen åker. Så Gotland är inte helt skyddat. Men vad säger Herman? Alltså, lärdom från det som skett med almsjukan på fastlandet. Ja, jag kommer tillbaka till tidigare resonemanget att det var inte en tillräckligt plötslig katastrof. När det brann i Västmanland, då gick det ju inte så där jättebra hanteringsmässigt från inblandade myndigheter från början. Och har dragits väldigt mycket lärdom av detta. Men det var just en plötslig och riktigt otäck katastrof. Tyvärr så tror jag människans natur är sån att det måste nästan till något sånt för att man ska få genomslag för den handlingskraft som behövs. Vi såg ju för några år sedan så var det mitt under Almedalsveckan så var det en otroligt kraftig algblomning. Så att alla som reste till och från Gotland såg den, både från flyget och från färjan. Och då fick vi inslagen i tv-nyheten om algblomning. Är det så att det skulle krävas ett kraftigt utbrott av almsjuka i Almedalen för att det skulle hamna högst? Funkar vi så? Eller funkar politiken? Vad säger Emma? Fungerar politiken så? Ja, tyvärr så tror jag det. Ja. Jag hörde ett tv-inslag där ni lyfte den här frågan i början av Almedalsveckan och då pratade ni om Stockholms stad. Ja, där har inga almar dött. Och jag tror att skulle många dö just i Stockholm City så tror jag det skulle påverka. Ja. Tyvärr så är det lite så där.
många befinner sig makthavare, så är det klart att man uppmärksammar en fråga lättare än om det sker ute i landsbygden, så att säga, ute i landet. Och rent allmänt för en politiker, är de här långsamma frågorna svåra? Ja, de är svåra. Jag är en ganska positiv människa. Jag kämpar med klimatfrågan väldigt mycket, har gjort många år, men ändå positivt inriktad, fast försöker vara realistisk samtidigt. Men det, på 10 år så har vi ändå satt igång en rejäl omställning i hela världen som man inte kanske trodde för 10 år sedan, trots att vi behöver göra mer. Så jag tror ändå att vi har en förändringsbenägenhet även på de långsiktiga, mer smygande problemen. Nu är ju inte klimatförändringarna så smygande längre, men dock. Jag tror att vi kan vakna, men det tar ett tag innan vi gör det. Och just det här som jag sa i början med att vi behöver ha mer ögonen på naturen. Alltså jag tycker att vårt samhälle i och med industrialismen har liksom helt... Vi biologer, de som är biologer och naturintresserade har ju liksom fokus på naturen hela tiden. Men ekonomin har ju det inte, och samhällsbyggarna, så att säga. Och här så tror jag och ser att det har blivit en vända lite grann. Att man fattar att man måste ta tag i naturen. Det här med ekosystemtjänster och där den biologiska mångfalden faktiskt är viktig. Även om det inte är lönsamma träd det handlar om, bara om, så är det viktigt långsiktigt för att skydda sådana arter. Och det är något man måste kämpa för att ta fram strategier för. Vi måste ju ha från politiskt håll mer strategier för det här med invasionsarter även i Sverige, så att säga, inte bara ha EU. Och vi kommer in senare på handel. Eller? Ja, jag tänkte vi kunde naturligt komma över på det nu. Mm. Just därför att många radikala åtgärder är svåra att vidta på grund av vad vi har förbundit oss i avtal med inom WTO och så vidare. Andra åtgärder kunde kanske vara möjliga utifrån ett mera, så att säga, enskilt initiativ. Jag vill inte att almarna ska dö. Jag köper inte den typen av plantor om jag bara blir upplyst om det. Det var ju så på klimatområdet länge. Man kunde välja en annan bil. Många köpte ändå stora bränsleslukande. Och där känns det ju som det har svängt. Där känns det ju som om opinionen nu verkligen vill ta ett sorts klimatansvar. Kan man hoppas på något motsvarande här, och vad fordras för det? För det är väl då vi kan, så att säga, möta de här WTO-reglerna. Jag tror, ni pratade här om man skulle ha ursprungsmärkning i handeln, så krävs det ju otroligt mycket kunskaper för att veta som trädgårdsintresserad att jag ska inte köpa den här växten för det för med sig en smitta. Det är liksom väldigt långsökt, så att säga, för det är så oerhört mycket växter att välja mellan. Så det behövs nog ganska tydliga informationsstrategier och planer som är realistiska, men att ursprungsmärkning kan visst vara en viktig del, men det måste ju kombineras så, för jag tror inte att människors val i affären kommer att lösa det här problemet, utan jag tror att det är politiker som måste styra och ta fram handlingsplaner. Ja, vad säger Birgitta? Tror du på att man som trädgårdsintresserad kan vilja vara med och göra ett bidrag för att hindra införsel av de här grejerna? I trädgårdstidningar kan man ju gå ut med det, men den där varningen som en del trädgårdstidningar gick ut att det där ska vi inte köpa och så. Där ska man inte ligga, utan man ska ligga lite mjukare, lite mer information mjukare, för att kunderna blir ju helt tossiga. Så det är jätteintressant, för det är en sorts knäckfråga ju. Hur når man, i många sådana här frågor så finns ju de som förespråkar ren skräckpropaganda, rökning, cancer, alla möjliga grejer. Så finns det ju liksom chockbudskap mot något mer positivt och uppmuntrande. Hur skulle det se ut på det här området för att på något sätt förändra beteendet? För att vi har ju hört idag på morgonen att om folk köper rhododendron och grejer, då kan vi få hit den här fytoftoran som går på bok och ek. Och då vill inte jag göra det. Ska jag helt avstå från att köpa rhododendron då? Jag vet inte. Avståndet mellan den jättekunnige och den där lilla tantan i trädgården är väldigt långt. Så att hon kanske vill ha reda på lite mer. Och då är det ju som Gotlands trädgårdssällskap är ju jättebra med det, att vi har kurser och lite sånt, så att vi kan vara en mellanhand. Mm. Vad skulle ni behöva för hjälp då, stöd? Skulle man kunna få upp system för det så att ni får... Vi kan ta ner någon som är lite mer kunnig på våra träffar. Och då kommer man ut lite mer.
vi kan lära oss mer som är och så sen ja, lägger ner, trappen lite lägre ner. Mm. Så att. Och trädgårdstidningarna kunde ta en roll här också? Ja, de ska inte vara här uppe utan de ska vara lagom. Mm. Är de intresserade idag av den här, överhuvudtaget av de här aspekterna på hur ja, alltså trädgårdsfolket, de vill ha mer information. Ja, för man ser vad som händer runt omkring sig. Ja, ja. Det var som buxbon och kom sjukdomen och det var varning med röd lampa och då var det ingen helt plötsligt som köpte dem. Men att det inte hade kommit, att det fanns ett annat alternativ, det kom sen. Men det är ju svårt, om vi tar de här WTO-reglerna. Clarina berättade om att det krävs ju att man till och med går ner på artnivå och det ska vara vetenskapligt belagt. Och vi pratar om svampar som kanske finns här i någon variant. Och så den här almsjukan kom ju i en ny aggressivare variant som fick ett lite annat latins namn dessutom. Det låter ju inte lätt om man ska leva upp till ett sånt regelverk. Är det för detaljerat? Eller? Jag menar WTO, det krävs ju för att ska jag komma med, vad säger Mark? Ja, ska jag kommentera WTO-regelverket? Nej, jag vet inte riktigt om det är Naturvårdsverkets uppgift här, men visst är WTO-regelverket väldigt krävande. Det är det ju. Det har vi konstaterat många gånger. Ja, vad säger Karin? Ja, alltså oavsett om vi nu pratar växtskyddslagen eller vi pratar EU-regler om invasiva främmande arter så pratar vi alltså i någon mån om listade arter, listade organismer eller listade växter, växtprodukter. Det är alltså den svenska grundinställningen och det är även EUs grundinställning att här listar vi det som ska vara förenat med någon form av handelsrestriktion. Antingen att man ställer krav på handeln eller att man i några enstaka fall förbjuder den. Inom andra delar av världen så finns det exempel på att man jobbar på ett lite annorlunda sätt. Det vill säga man förbjuder allting och sen så tillåter man efter att pröva. Men det är alltså inte den modellen som vi har valt i Sverige och det är inte den modellen som EU jobbar efter heller. Ja, här skulle man ju gärna vilja vädja till den hjälp och det stöd som vetenskapen faktiskt kan ge oss. För det heter faktiskt det att det ska vara vetenskapligt motiverat. Och för att vi ska kunna motivera vetenskapligt att införa handelsrestriktioner så att de är okej enligt WTOs ögon. Ja, då är det ju just det vetenskapliga biologiska kunnandet som vi behöver för att stoppa in som motvikt i de här vågskålarna. Och det har sagts tidigare och det kan förtjänas att upprepas att biologisk kunskap den blir aldrig fulländad. Och så här behövs en rad exempel på det behövs ytterligare kunskaper. Och almsjukan är väl då kanske ett exempel, men det finns flera exempel just där det är frågan om vektoröverförda sjukdomar. Talvelsnematoden har nämnts här innan. Det är också en insekt som i det fallet sprider en nematod. I Sydeuropa pågår det nu stor diskussion och kraftiga insatser. En insektsöverförd bakteriesjukdom, Xylella fastidiosa, som dödar olivträd i södra Italien. Där är det inte bara fråga om produktion, det är fråga om historia, det är fråga om kulturarv. Mm. Så det är oerhört stora värden som står på spel. Men ja, vi behöver vetenskapligt motiverade handelsrestriktioner, annars är det inte okej. Okay. Frågan är bara om de är för stränga. Emma, du ville säga något och så Herman vill också säga något. Jo, jag tänker att WTO-reglerna på något sätt låter lite för fluffiga också i och med det att det här med att man inte får peka ut särskilda släkten som är farliga som vi fick höra här till exempel. Mm. Och det är ju det här att vi så gärna vill gynna handel, att vi inte sätter våra behov före utan det är så att säga, efterfrågan som styr snarare än behoven. Och det
det är ju ett problem i vår tid, både när det gäller klimat och när det gäller skydd av vår natur och skydd av viktiga arter som almen. Och där måste man ju våga, alltså, vi måste få in en etik i tänkesättet, så att säga, där vi stärker skyddet och inte, det är inte bara handel som ska gå i första hand, för att då kommer vi skära av den gren vi sitter på till slut. Vi har ju pratat ända sedan Rio 92 om försiktighetsprincipen. Mm. Finns det plats för den här? Absolut. Ger WTO utrymme för försiktighetsprincipen? Begreppet försiktighetsprincip kommer ifrån miljölagstiftningen och WTO använder inte sig utav den, men i strikt bemärkelse. Men det där är petitesser. Det jag skulle vilja, men jag vet inte om jag får säga det nu. Jo, det får du gärna att säga. Vi har ju då jobbat under senare år väldigt intensivt med att förhandla fram en ny EU-förordning om skyddsåtgärder mot växtskadegörare. Och som vi hoppas att den ska kunna komma i hamn hösten 2016. Och ska då börja tillämpas 3 år senare. Och faktum är att där finns, vill jag i alla fall hävda, några nya verktyg som ger oss möjligheter, beroende på hur nu EU och vi själva väljer att använda oss av detta, så finns där alltså möjligheter att lista det som vi kallar för nu på svenska för högriskväxter. Och det innebär alltså att man kan införa restriktioner för handeln trots att man inte har den där fulländade riskvärderingen, utan man kan göra det på en preliminär bedömning. Fortfarande så ska man ha lite idéer och tankar om vad det handlar om. Men man får alltså göra det på basis av en preliminär bedömning, och sedan när det väl finns ett handelsintresse, ja, då måste man sedan göra en mer fullständig riskvärdering. Mm. Man kommer att få möjlighet att införa tillfälliga restriktioner. Och man kan få, under vissa situationer, faktiskt lista både växtskadegörare och växter på högre taxonomisk nivå, som släkten. Vi säger, än släkten, även botaniska familjer. Ja. Okay. Hur detta sen kommer att fungera i praktiken, ja, det återstår att se. Men teoretiskt sett kommer det vara möjligt. Jag måste bara fråga, vetenskapligt belagt, det ska vara så där vetenskapligt grundat. Mm. Vad betyder det? Räcker det liksom med en peer review-artikel i någon vetenskaplig tidskrift? Nej. Vi har haft våldsamma strider på så att säga medicinens område, vaccin som leder till narkolepsi, och så blir det våldsam strid mellan läkemedelsföretaget och andra, och det kan ju pågå i år. Mm. Nej, det finns alltså standards internationellt, det är inte peer reviewed artiklar primärt, utan det finns standards, internationellt accepterade standards för hur man ska göra sådana här riskvärderingar, och då är de alltså även accepterade utav WTO, och det är alltså standards som internationella växtskyddskonventionen har tagit fram, så det är den modellen, det systemet och ska följa. Och då behöver det inte vara fullbordad katastrof, utan då kan det vara en mer måttlig studie som precis ger grund för det. Ja. Hela tiden handlar det om att väga kostnad nytta. Ja. Den här när kommer det här nya EU som du just beskrev, nya EU-förordningen? Ja, förhoppningen är att den ska kunna antas i höst. Ja. Och sen har vi då 3 år på oss att sjösätta det här nya regelverket. För det ska sen kunna tillämpas 3 år därefter. Mm. Så vi har ett massivt informationsarbete framför oss. Herman, du känner till den här också. Hur mycket bättre blir det med den här, tror du? Alltså, det är lätt att bli lite dyster, ja, måste jag säga, när man hela situationen, världshandel, det är ju ingenting som vi här i ett rum i Almedalen liksom snyter till en lösning ur näsan på de problematiken som kopplar till det. Jag tycker faktiskt att Karin Wågström från Skogsstyrelsen sa något som jag tar djupt intryck av. Det här att titta sig själv i spegeln eller tänka på sina efterkommande, åtminstone kunna säga att vi försökte. Mm. Vi gjorde vad vi kunde. Och det är egentligen oberoende om det handlar om viktigt arbete kopplat till WTO eller vad man gör i trädgården eller om myndighetsföreträdare, att vi lyfte blicken lite grann och såg till så att det blev de bekämpningsåtgärder som behövdes eller vad det kan vara. Och det kan, även om det är dystert, så tror jag det är viktigt, för vi vet inte hur tiden utvecklar sig och vart man kan komma med resistensarbete och såna här saker. Men att titta tillbaka ungefär som situationen med Malmö där
och säga att nej, vi försökte inte ens. Det är inget bra. Nej, det är inget bra. Alltså det är ju ingen slump. Det här är ju inte en klassisk sån där höger-vänster-fråga. Ofta i Almedalen på seminarier i Almedalen så vill man ha politiker, en från varje block, och så ska vi visa hur man argumenterar och pucklar på varandra. Men det här är ju inte en fråga av den karaktären, utan det är en fråga som så uppenbart fordrar samarbete. Men hur kan politiken hjälpa till så att situationer som till exempel Malmö, jag tror att den är lite likartad i Stockholmsområdet, där Stockholms stad gör ganska mycket och där de runt omkring inte gör fullt så mycket. Hur kan politiken främja ett samarbete där? Ja, det är ju att vi behöver ha bättre samverkan med myndighetsorganisationerna och att vi behöver ha resurser till samverkan. Ja. Och att vi i vår krisberedskap får in det här tydligt med invasiva arter. För när vi pratar krisberedskap när det gäller klimatförändringarna så har vi ju inte fört det på tal. Miljö- och jordbruksutskottet har inte pratat invasiva arter på senaste året och sådär. Så att det behövs komma upp lite på agendan och tydliggöras för att få ögonen på det och att få fram åtgärder bättre. För så här ska det inte gå till att hela Sveriges armpopulation förutom på Gotland drabbas så hårt som den har gjort. För det är ju så, det ligger i sakens karaktär också, att det är väldigt litet i början. Och sen kan ju de här frågorna bli riksangelägenheter. Mm. Kräftpesten är en sån. Mördarsniglarna är en annan. Mm. Men är det så att rikspolitiken, riksdagspartierna behöver, de kan inte agera på indikationen, utan de måste vänta tills det blir en stor grej även medialt. Jo, sen jag tänker ju också i större skala att vi behöver en beredskap för invasiva arter överlag och behöver ha blick på det för att komma in i ett tidigt skede. Men då också strategier för att inte få in mera underlag för almsjukan, så att säga. Alltså det som den här svampen som skadar almarna. Jag tänker liksom att för min del så tror jag liksom mer på det här långsiktiga politiska arbetet där vi jobbar också över blockgränser och tar fram långsiktiga strategier som är genomtänkta, och i och med klimatet kommer vi att behöva det, och också globaliseringen där vi flyttar oss väldigt mycket och det kommer in väldigt mycket arter. Så det är ju ett problem som vi måste hantera. Det fanns ju en bra bild. Jan visade ju en bild här, den här svampsjukdomen som ni hade, och Johanna, som ni hade hittat, just som kanske inte hade kunnat finnas där tidigare. Så att det är redan ett konkret resultat. Och att man kan ju använda almsjukan nu, absolut. Ja. Och göra till en stor grej, medial grej. Det tycker jag är bra att ni gör i Almedalen. Och det är viktigt. Så det är bra att lyfta enskilda exempel också. Ja, men man behöver både och. Men om vi tar återigen liksom hur man kan få till den här samverkan kommuner emellan, den här lokala samverkan som jag uppfattar som väldigt viktig. Gotland är en kommun och då går det. Det är väl en kommun, eller är det flera kommuner på Gotland? Nej, det är en kommun, ja. Ja, och så vidare. Men det är splittrat och Stockholm är väl 15 kommuner, vad är det, någonting sådär. Kan myndigheterna hjälpa till? Ni har ju lokala organisationer också. Eller länsstyrelserna. Vilken roll, hur ska man få till den där samordningen? Kommunala självstyret, ligger det som en spärr? Vad säger Mark? Det beror ju lite grann på hur frågan är reglerad. Om det finns en tydlig reglering, lagstiftning, så är det ju för kommunen att följa den. Så det gör det ju lite enklare. Om det är som Carina beskrev det, som medborgarna vill ha informationsinsatser och den mjuka styrningen, så är det ju lite svårare. Då har vi ju ett gott samarbete med Sveriges kommuner och landsting. Som är kommunernas samarbetsorganisation, som skulle kunna hjälpa oss med de frågorna möjligtvis. Men SKL har inte pratat mycket om almsjuka, väl? Det vet jag inte. Nej, jag har inte hört det i alla fall. Vad säger Karin, har du hört SKL prata om almsjuka? Nej, det har jag inte gjort. Nej, alltså det här med information, det är jättesvårt. Vi har pratat långsamma processer här, vi kanske ska säga någonting. Vi har pratat mycket
vilket jag själv har bidragit till, pratat växtskyddslagen och vi har pratat förordning om invasiva främmande arter. Men sen har vi ju alla de här andra skadegörarna som inte är, till exempel almsjuka, som då inte är reglerade överhuvudtaget. Mm. Och då krävs det ju ett helt annat arbetssätt. Mm. Jag vet inte om du tänkte komma in. Hinner komma in på det. Ja. Det vill säga, var ligger då informationsansvaret? För ja. den enkla frågeställningen är ju där vi har en tydlig lagstiftning. Och där har vi ett myndighetsansvar. Och det är förhoppningsvis klart. Men det som då inte faller inom ramen för någon av dessa lagstiftningar. Mm. Ja, hur tar vi då hand om det här informationsansvaret? Mm. Det, är det enskilda markägare som ska ta hand om det? Eller är det naturvårdsorganisationer? Ja, det är mycket ideella organisationer tror jag vi förlitar oss på idag. Mm. Men här skulle vi ju kunna göra väldigt mycket mer. Men vi stod i parken eller botaniska trädgården i morse och vi delade ut kort med adress till den här sidan där de kan rapportera. Vad heter den nu? Skogsskada. Vad sa du? Skogsskada. Ja, skogsskada.se. Ja. Men det är ju då SLU. Ja. Så återigen, vem de här tidiga som man fångar upp dem tid här? Ja. Det är många saker som kommit upp här, men jag tror faktiskt att det här informera om spridningsvägarna är en väldigt viktig väg. För att allmänheten, de flesta av oss vet ju inte om hur mycket växter flyttar på sig i Europa. Hur mycket växtturism det finns. Att de är odlade i Pistoia utanför i Toskana först och så kommer till Tyskland, sen till Sverige. Eller de startar i Polen eller var som helst. Det är jättemycket rörelse och det här är vi inte medvetna om. Och alla de eventuella risker som förs med där. Så jag tror att det här gräsrotsperspektivet är jätteviktigt. För om man inte har en marknad för att ta emot informationen så kommer man inte få ut den heller. Jag tror att man måste lyfta upp så folk medvetna om att i min vardag så pågår väldigt mycket av det här. Och det ligger nära mig. Jag kanske inte måste säga nej till att köpa växter, men jag måste förstå att det här är en grogrund för spridning. Håller du med? Birgitta talade ju om så att säga, nivån, att det måste vara enkelt och lättfattligt och man måste så att säga tala. Ja, alltså det tror jag. Jag tror att man kan börja bara att man förstår att vad som händer och att det inte bara är en fiskpinne man köper och äter utan det har varit en fisk från början. Liksom. Att man kan förstå en sån sak. Den här växten har odlats någonstans och flyttats. Det här är inte bara en sak, en röd blomma som jag ställer i min trädgård. Mm. Men vad tror du? Det har ju pratats om, det sa ni i morse också, att om man köper svenskodlade då löper man ju inte risken. Att det förs in något. Kan det vara en väg att man, ungefär som med jordbruksprodukter, svenskproducerat kött och svenskproducerat? Till en viss gräns. För att det finns ju växter som inte odlas i Sverige. Mm. Och det blir för dyrt. Ja. Det är ju det. Ja. Skulle trädgårdsintresserade människor vara beredda att avstå från att köpa det de älskar och vill ha om det är förknippat med en risk som man då inte skulle vilja bidra. Jag tror de inte köpa en dyrare svensk odlad och en billigare utlandsodlad. Det är få. Mm, det är få. Mm. Det är det gamla vanliga. Ja. Hellre mjölk från Lidl än kravmjölk från. Mm. Ja. Svanden, hörs jag? Ja, jag tror ju att det behövs inte bara som jag sa tidigare att man via hur man handlar löser det här, sådana här problem. Jag tror att vi behöver den här lagstiftningen men också resurser och politisk vilja. Men däremot tror jag på till exempel Svenskt Sigill som ju är ett väldigt bra märke på svensk odlat. Att ändå människor nu för tiden tycker om att köpa närproducerat och att man kan använda det så att säga. Och att man kan också skapa en kultur att vi vill lokalisera odlingen mer och ha produktion här och odla närodlat och även kanske arter som kommer härifrån. Att det skulle, alltså hela globaliseringsprocessen skulle behöva gå lite åt andra hållet av många skäl, både klimatfrågan och skydda arter till exempel. Så att jag tror Svenskt Sigill till exempel eller sådana flera märkningar skulle kunna hjälpa till. Mm. Och krockar de med WTO-reglerna tror ni i så fall? Får man göra det utan att det ses som inskränkningar i den fria handeln? Vet någon det? Den sigill finns ju idag så det ska inte vara något problem. Nej. Till exempel. Nej, ja, ja. Ja. Vi har några minuter kvar. Upp med handen om det är en fråga. Ja, visst. Varsågod. Kalmar län, Västerviks kommun. Först vill jag bara klargöra att vi har ju faktiskt
skogsägare lokalt. Det är både Svenska kyrkan och det är svenska kommuner och landsting som äger skogar och är skogsförvaltare. Och där har man ju tillsynsansvar och man gör grönyteplaner. Redan där kan man göra en första okulärbesiktning. Sen har vi ju tillsynsmyndigheten lokalt och det är miljö- och byggnadsnämnderna som naturligtvis också kan vara en early bird watcher. Sen har vi ju de civila krafterna, naturskyddsföreningar, miljöorganisationer, jägarförbundet som faktiskt är live ute. Tyvärr är många skogsägare inte på plats i sin egen skog utan de sitter i Stockholm, Göteborg, Malmö eller utomlands i värsta fall och har inte den vardagsnära relationen till skog. Så det tror jag också är en väldigt viktig del. Sen tänker jag på det här med smittspridningen där, så det finns ju regulationer men det finns också det här med arter som är tåliga och så vidare. Ett träd blir 800 år, kan de överleva smittan, får vi fram härdigare almar framöver. Där blir det också intressant så att man inte bara hugger ner allt och sen kanske vi missar den där genbankskraften. Och jag vet att ASK-projektet har man ju jobbat med att ta in sticklingar från livskraftiga askar. Vi hade det uppe under vår vandring då i morse och svaret var att än så länge inga vetenskapliga tecken på resistens hos alm, tyvärr, men hos ask. Jag tyckte du sa var tionde ask eller något sånt där. Var det 1% var det? 1% var det bara. Men ändå, 1% överlever, vilket kanske ger hopp om framtiden. Ja. Och så tittade vi då på en vaccinerad alm där i Botaniska trädgården och fick en prislapp att det skulle kosta 50 kronor per decimeter omkrets. Var det? Vad sa du? Per 10 centimeter? 50 kronor per 10 centimeter? 10 kronor per... Ja, just det. I alla fall så kontentan av det var väl att det blir kanske i alla fall en god affär att vaccinera ett riktigt skydd, en skyddsvärd alm jämfört med att den dör och sen är det en stor kostnad att ersätta den. Ta ner den och ersätta den. Någon mer som vill rikta en fråga till panelen? Avslutningsvis, man ska ju gärna blicka framåt i slutet. Hur dystra ska vi vara, Herman? Är det, man kan bli dyster när man ser bilden just nu. Jag är ju norrbottning så jag får säga att det är alldeles för sent att ge upp. Men ja, det är lätt att vara dyster, men det är ju ett trist tillstånd att förhålla sig. Det är ju mycket bättre att vara optimist. Mm. Och som sagt, om vi åtminstone ser till att göra någonting, vad vi kan utifrån våra olika positioner, så ja, för mig är det utgångspunkt. Mm. Eller som du åberopade ju Karin Wågström liksom, ja, som sa naiv och ändå göra något, och det blev det gjort. Vad säger Karin, hur dystra ska vi vara? Nej, jag vill väl, trots att jag inte är norrbottning utan sörlänning, så nej, det är trist att vara dyster. Så nog måste vi väl tro på det vi håller på med. Och jag tycker då att det här initiativet från Future Forest att dra ihop på det här sättet är ett gott steg i rätt riktning. Men vi behöver väldigt mycket mer av allmänhetens medvetande och politiskt medvetande för att värdera växtskyddsfrågor på det sätt som de förtjänar. Mm. Ja. Ja. Ändå visst hopp. Mark, är det natur? Det är ju höga naturvärden som står på spel. Ja, det är höga naturvärden som står på spel. Och visst, å ena sidan kan man vara dyster när det gäller den biologiska mångfaldens framtid. Å andra sidan så ser vi ju att medvetenheten ökar och har ökat. Både hos allmänheten och politikerna. Och jag tror att begreppet ekosystemtjänster kan vara ett sätt att sprida kunskapen och insikten om att vi faktiskt behöver den biologiska mångfalden. Det är inte bara för att det är så trevligt att titta på en alm i Almedalen, utan vi är ju faktiskt beroende av att vi har en fungerande natur ute i hela landet. Så jag tycker att vi ska vara måttligt optimistiska. Okej, det gillar jag. Emma, du sa att det behövs kanske till och med omfattande almdöd i Stockholm för att det ska hända något politiskt. Men finns det hopp? Ja, det tror jag. Och jag tyckte det var jättebra att ni har lyft det här i Almedalen och det har gått ut i media väldigt tydligt och sådär. Så att det är en väldigt bra sak som jag tror det kan spinna vidare på. Och det är upp till oss nu att lyfta det här problemet i riksdagen mer och uppmärksamma det. Och jag vill
verkligen tacka gotlänningarna för det arbete som är gjort här också. För det kan man ju använda som förebild, så att säga. Att det finns ett exempel på där man ändå har lyckats, så att säga. Det är viktigt att politiken fångar upp det. Jag tycker sista ordet får gå till Gotland, Beta. Ni ska uppenbarligen vara lite stolta här på ön. Jo, Gotland har ju alltid varit en förebild. Vi har alltid testat saker och ting. Vi var först i landet att ha Systembolaget öppet på lördagar. Så att, så att vi gärna testar saker. Men det gör samtidigt, om vi talar om några sjukdomar, så det är ju ert landskap nu som står och väger, så att säga. Ja, jag tror eftersom man bor på en ö, då gör vi gemensamma krafter för att göra saker. Och det kan fastlänningarna gärna snegla på. Ja, de kan titta hur vi har gjort och så försöker de göra likadant. Men vi är alltid bäst. Det blir slutordet för den här diskussionen. Tack ska ni ha. Applåd för panelen.